Våran plan med de här pengarna som vi tacksamt får mottag av Sparbanken kommer vi att restaurera de vandringsleder som finns i Hjörnred så man kan komma ut i naturen och hitta tillbaka igen ordentligt. Plus att det blir information om natur och träslag och växter som man går förbi och lite om allemansrätten.